om du klickar på den här videon så. Ja, då har du antagligen läst rubriken så att då förväntar du dig antagligen att jag ska prata om Luminarstorm. Jag tänkte göra det. Och jag har gjort flera inspelningar. Det jag tänkte inte prata om Lunarstorm, men jag tänkte prata om, eller specifikt, men jag tänkte prata om minnen jag har från den tiden då jag var som mest aktiv på Lunarstorm. Och jag tänkte att jag skulle, först så gjorde jag inspelningar som blev väldigt långa, för jag berättade väldigt mycket. Jag pratade om väldigt många grejer. Alltså jag tog upp olika saker. Bland annat om vad jag skrev på Lunarstorm, om vad jag skrev i min presentation, om hur folk reagerade på mig och olika personer jag mötte under den tiden. Lunarstorm är lugnt mycket bättre än Facebook, liksom. Hur många nya människor möter gemene Facebook-medlem? Eller hur många nya människor har gemene Facebook-medlem mött under sitt medlemskap i Facebook? Till skillnad från hur många nya människor möter man på Lunarstorm. Därför att det var Lunarstorm var konstruerat för. Så jag kan börja med att säga att jag var STL på Lunarstorm. Det var mitt användarnamn. För att jag har dyslexi, så jag kunde inte använda så mycket annat. Jag försöker hålla koll på OBS. Så att det är, jag var den individen, och jag tänkte att jag har förmodligen satt det som rubrik, eller jag kan ju bestämma att jag ska sätta det som rubrik i och med att jag ska, så vitt jag vet, så ska jag ladda upp videon efter jag har tillverkat den. Och då kan jag ju välja att göra det då. Men helt enkelt, jag tänkte göra några videor med, eller vad allt jag kan komma på att tänka på. Så jag tänkte göra videor där jag använder den här STL-grejen och pratar om, och det jag tänker om på, genom saker som hände i anslutning till Lunarstorm och till mitt liv på den tiden. Jag har olika tankar som jag har om det. Så om du känner igen att jo, det var en kille som existerade på, så får du gärna gilla videon, får gärna prenumerera om du var en av dem som kanske inte alltid var så trevlig mot mig, eller som tyckte att jag var konstig, eller så som jag hoppas det går bra för dig. Gilla gärna videon eller dislika den, det går det också. Skriv gärna kommentarer. Jag skaffade Lunarstorm 2003. Det var samma år som jag tror det var samma, år som
Så sen jag försöker tänka. Det var efter Fame hade farit till hade vunnit Melodifestivalen och farit till Eurovision. Och jag gick i åttan då. Nej, jag hade just gått ut sjuan, så jag skulle börja åttan. Och så sen på gick det, jag har lite data. Jag ska göra så här. Ja, There Is Something About Medium. Det gick ett år senare, 2004. Och även i den tiden så, gick, så fanns också Tattoo. Så jag pratade om ja, det var aktuellt runt omkring mig var HBTQ-frågor och sånt. Och jag kunde ju ingenting om det, men jag försvarade det. Jag hade just 2003 så hade jag just blivit konfirmerad så att, i Svenska kyrkan, så att och jag är kristen, så att det syntes på min användare. Jag var dock inte så här ny kristen som man kanske väntar sig att någon som säger att jag hade inte mött Jesus. Jag var redan kristen. Jag brukade be med mormor när jag var liten. Nu kan vi inte be för att det är en pandemi. Men så att jag skaffade Lunar Storm förmodligen 2003 på sommaren eller på våren, sommaren. Jag minns att jag skaffade hos min bror. Vi hade inte en internet hemma. Min bror hade flyttat hemifrån. Och alltså min storebror, han bodde i en etta. Han hyrde en etta i vilken han bodde med drygt 72 personer. En svart katt som hette Totis. Jag tror det var en vit-grå katt som hette Pelle. Och så var det en rottweiler som hette Valkyria. Men jag kan inte uppge vad människorna hette dock. För det... Jag kan ju för sig säga, om jag kommer ihåg det rätt, Lunar användare. Men fast det gör jag oftast inte. Men jag kommer ihåg Mohammed El Biffo. Men... men helt enkelt så jag skaffade det här kontot, och i till en början så började jag vara på det varannan. Det är inget riktigt upplägg för hur jag ska göra det här, men till en början jag vara på det här kontot varannan vecka, varannan helg när jag var hos pappa. Och så brukade jag gå till biblioteket, till skolbiblioteket det var felplacerat på särskolan då, så att då, när jag kom hem från särskolan så gick jag till skolbiblioteket på högstadiet som jag egentligen borde ha gått på. Jag har 27 högskolepoäng idag, så att jag borde egentligen ha gått på den vanliga skolan. Men då så gick jag där för att sitta på lagen på Lunarstorm, för att jag hade inte internet ännu. Det som hände var att jag började prata med folk jag skrev med. Först började jag skriva med syskon, och så började jag
lära mig funktionerna på sidan. Och så klickade, jag visste inte vad olika ord betydde, för jag gick i en särskola, man fick inte lära sig saker. Nej, men, så jag klickade på någon knapp som hette Nunor, och då kom det upp en massa bilder på, jag vet att det betyder ansikten. Jag kom upp en massa användarbilder, jag klickade på någon random, jag började skriva med den personen, för det så man gör när man är typ 15 år. Det är helt okej att prata med random människor i ett forum där det är meningen att man ska göra det. Men vi borde skapa fler forum där folk kan prata med varandra. Men ja. Så jag var ställd på Lunarstorm och jag var som sagt inriktad på religion och så. Min bror spelade mycket, jag poppar runt lite grann, men jag tror att det knyter ihop någonstans. Alltså på punkter så här, men min bror spelade mycket sån här covermusik, alltså dåliga covers. Han spelade någon låt om de sjöng att jag blev rapad av en björn, och så spelade de Fredrik och jag, tror jag. Det är Fredrik, var inte dålig, det var bara annorlunda, men alltså spelade de mer coverlåtar som jag sjöng om. Att jag både lite mer, jag vet inte om man tänkte på det, jag tror inte han tänkte på det då, men det var en som han sjöng att för du är en kvinna och jag är en man, du ska inte tro att du kan göra allting som jag kan, och så var det en massa sådana där låtar som han sa. Och så var det Mora Nisse och något mer. Jag lyssnade också ett tag på den musiken, men sen så började jag lyssna på Carola. Och jag lyssnade också på det där en del, men jag tyckte att det lät roligt. Men jag hade ingen större uppfattning om innehållet i den på den i låtarna på den tiden. Jag kunde heller ingen engelska på den tiden, för att jag hade dyslexi, jag ganska ordentlig dyslexi, och vi fick hålla på med att läsa böcker på engelska lektionerna i särskolan. Jag fick ingen dyslexiutredning gjort heller då förrän jag var 21. Men i och med att jag kom in på Lunarstorm, så kom jag att träffa på en massa människor. Och det är här som jag vet hur jag ska säga, hur ska jag prata om det. Jag kan prata om det var så här, att jag var inne på Lunarstorm via pappas dator när jag var hos han. Och så var jag inne på min brors dator när jag var hos honom, och så var jag inne på biblioteket eller någon gång vid skolan. Och sen så skaffade mamma och hennes man internet, och så skaffade de, det här är lite konstigt, för de skaffade, om ni känner till det här så skriv det, eller om ni vet någonting om det. De skaffade ett program som skulle hindra oss från att sitta uppe hela natten vid internet, och som skulle hindra oss från att typ, jag vet inte, porrsurfa. Så att det här spärrade då en massa funktioner på internet. Jag kunde, alltså, vet du det? Så att det som hände var att jag försökte, om jag skrev ord,
Jag kan ta upp ett ord. Nej, vänta. Om jag skrev mor som ett hus. Jag vet inte om ni ser det här. Så, det står stort som ett hus. Om jag skrev det här ordet, så för det första stavade jag fel. Så att och jag hade inget rättstavningsprogram eller någonting, så att det såg åt helsike ut. Men då stavade jag det här med å. Men det här ordet kom den alltid att när jag sände iväg, om jag sände iväg ett meddelande på Lunarstorm, så kommer den alltid att byta ut det här ordet mot en massa krummelurer, nummer och grejer, nummertecken. För att, det var just det här ordet och några andra ord. Och jag tänkte, jag kan ju inte stava då, så jag tänkte att är det för att du skulle kunna byta ut den här S-et och den här alltså med ett P och ett R, fast då sa min syster att då saknas det ju ett R. Alltså jag tänker, den heter Nätnären som jag sa, att jag tänker spärren det, sen jag kan ta bort den här nu, men att för man kunde inte skriva, för att då började den censurera saker i meningen, och jag sa det att och folk som vad håller du på med, du följer eller folk som skrev med. Och då sa jag det till dem i hemmet att ni får ta bort det där, den där spärren, för att ni får ta bort nätnäringen, för att det ställer bara till problem. Och då sa de att nej, det är säkert bara du som svamlar. Så då gick jag på biblioteket och så skrev jag till lite folk. Det var inget problem. Jag åkte till pappa, skrev till folk, det var inget problem. Jag slösade bort mitt liv, skrev till, nej, gjorde inte, men skrev, alltså jag höll på, det är inga problem. Jag kom hem igen, skrev med nätnan in på min dator. Och jag förklarade det här exemplet att det fungerar inte, att nu måste jag fixa en grej. Att det är de här det här är programmet som ställer till med det. Och jag vet inte vad det var som fick dem att inse det, för att det var inte riktigt. Jag ska gå och ta kvällsmedicin. Jag har epilepsi, så det borde inte dömt. Men i vilket fall. Sen hände någonting. Jag vet inte vad som fick dem att ta bort det där. Den där, vet du det, internetvakten, nätlärningen. Och då kunde jag sitta upp hur länge jag ville, men det gjorde jag inte. Jag la mig alltid 9. Jag är ett konstigt barn. Eller var ett konstigt barn, för jag rökte aldrig, jag drack aldrig. Och jag gick och la mig i tid. Jag såg Simpsons och Family Guy och nyheterna, och så gick jag och la mig. Jag hade en bra lärare, alltså en mentor i
högstadiet, särskolan. Hon sa det. Hon var väldigt vettig. Och så, men hon, en sak hon, jag minns hon sa var att man ska se nyheter en gång om dagen. Och för att hålla sig uppdaterad. Jag ser lite mer nyheter än så just nu. Det är inte hälsosamt för min hjärna. Men helt enkelt. Men då, så, men under den tiden då den här nätten var inkopplad, jag kunde inte skriva för det blev meddelanden blev helt mystiska och det jag ville ha sagt kom ju inte fram. Så, men det innebär att när det försvann så satte vi datorn desto mer för det tillät för konversationen. Att, vad ska jag fokusera på nu för att det finns, jag har som fragmentarisk, jag kan komma på vilken, inom vilken tid det här var. Det pågick från 03 till, alltså jag loggade in första gången 03 så var jag med hela vägen in till LS8 eller ner, men då var jag ju mest på Facebook och Facebook suger i förhållande till Gunnar återigen. Men nu börjar det här bli nog så långt. Men att det, ska jag säga någonting mer? Att det hände. Ja, jag hittade ju väldigt många människor på Lunarstorm. Och det säger en del med tanke på att min begränsade förmåga att ta kontakt med folk och Lunar skulle, någonting som Lunarstorm skulle behövas, ett forum som Lunarstorm skulle behövas för sånt skulle behövas idag. Problemet är att, och det är det som visar att Facebook suger, för Facebook existerar för att tjäna pengar på det, vilket innebär att de manipulerar algoritmet så att det ska dra dig i en riktning och då de enda människorna du i så fall kan träffa är likasinnade, så du ser bara aldrig någonting nytt. Det Lunarstorm hade ingen sån, alltså de folk som fanns kunde ta kontakt med dig. Du kunde ta kontakt med dem, det enda som hindrade det var att man blockade varandra. Så det var ju bra. Men jag ska kanske göra en uppföljare på det här klippet och kanske prata om lite möten jag hade med folk. Och så måste jag prata om, jag har lite saker som jag minns att man pratade om och som eller ämnen som ämnen som påståenden som gjordes och så. Jag har tyvärr inga texter kvar så jag kan inte citera någonting, men det här är som att, ja, jag vet inte. Att återge vad som hände på Lunarstorm, det är som att återge vad som hände vad gamla, ja, typ Alexander den Store har. Vi har faktiskt inga direkta texter från honom. Vi har bara vad folk som historiker som levde några hundra år efteråt skrev ner om honom. Så att det är en liten filosofibok som jag läste. Eller vänta, det var en teologibok jag läste. För jag har studerat teologi. Det var en sak som jag var felplacerad i särskolan. Men jag lyckades läsa upp under. Från det jag var 21 till det jag var 28. Så läste jag upp alla betygen. Och sen när jag var 30 så tog jag in på universitetet.
Nej, jag var 31. Jag är inte ung längre. Så jag var typ mellan 15 och 6. Jag var 15 år när jag loggade in på Lunarstorm och nu är jag 32. Om jag ska kanske göra flera avsnitt av det här, och då ska jag försöka prata om mer specifika saker och inte om nätet. Men jag kommer också prata om saker som hände utanför Lunarstorm. Jag kommer prata om MSN, jag kommer prata om saker som jag minns från mitt liv som kanske hände i anslutning till Lunarstorm. Eller som hände. Eller bara för att jag känner för att säga det. Om du känner igen mig, inte för att du behöver vara intresserad av den här videon, men om du känner igen STL, så snälla sprid min brand. Min kanal heter på YouTube heter ju Lord of Cheese. Du får gärna titta på den. Du får gärna prenumerera på den. Du får gärna dislika den. Du får gärna störa din kompis med den. Orsaken till att jag sa det om de saker jag har sagt här har jag mest bara sagt för att lägga upp någon form av grund. Eller jag vet inte vad jag har sagt. Jag sa, jag tyckte att det var rimligt att säga det. Men jag tänker att jag lägger upp någon form av grund för vad jag höll på med. Eller vart jag var och vad jag höll på med på den tiden. Så att jag tänkte att det kunde vara vettigt att börja med det. Men jag har som sagt ingen plan för det här, utan det är bara en grej jag känner att göra från hjärtat. Skulle jag skriva manus för det här, då skulle jag vara tvungen att hitta på en massa saker, för då, ja, jag vet inte hur det skulle gå till. Jag skulle måste reda ut olika saker som jag saknar underlag för, känner jag. Då, det är bättre att jag bara återger saker i minnet, mina egna tankar. Hoppas att det här var intressant. Skicka videon till en kompis annars. Om du känner igen STL, så säg hej. Vet du det? I kommentarsfältet nedan. Så, ja. Ha det bra.